Oj, många. Nej, men det är ju, sitter ju hårt in Beatles och Rolling Stones. Det är de som för mig i alla fall har varit så gamla är vi. Mina stöttepelar genom livet. Ja, det var gammalt. Ja, ja det, nej, jag gillar väl 60-talet också, men det som fick mig att börja skriva och spela var mycket John Holm och Lundells tidiga grejer. Att, för jag började skriva på svenska och sådär. Och mycket den singer-songwriter-traditionen som var i början på 70-talet, Leonard Cohen och Johnny Mitchell och allt sånt där. Mm. Så att det är, sen så blev man ju alldeles totalfrälst när punken kom 76-77. Då är då jag bildade tillsammans med mina vänner Gyllene Tid. Mm. 78. Punken som försvann sen? Ja, men den kom tillbaka från Seattle sen. Ja. Kom det något slags punkaktigt? Vi ska faktiskt, jag ska prata mer med lite stund, men först tänkte jag att vi skulle kika lite grann på lite av er roll i den här svenska pophistorien. Vi har lite gamla bilder. Det där var lite grann ifrån de sista 10 åren. Det var ju då som, alltså de här sista 10 åren har ju verkligen exploderat. Svensk export, alltså musik på export har ju bara boomat. Varför? Oj, den frågan får vi ett par gånger om dagen och det är, jag har aldrig hört något bra svar på den och jag har inget bra svar på den. Jag kan inte förklara det. Det finns en massa teorier om kommunala musikskolor och det finns teorier om... Har ni gått på kommunal musikskola? Någon utav er? Jag har gjort det. Du har gjort det. Mm. Den enda teorin i så fall är väl att de är hemskt dåliga så man bildar ett band istället för att gå på dem. Ja, jag vet inte. Håller inte riktigt med för att det var enormt kul när man var, gick i fjärde klass och fick lära sig att spela piano och lära sig noter. Så som man kommer från en liten by som jag gör då. Där det fanns liksom inget annat att göra. Så det var ju något man såg fram emot varje vecka att få spela. Och ibland att få spela tillsammans med andra liksom. Även om det var rätt torftigt va. Men så var det ändå någonting att hänga upp sitt intresse vid liksom. Ja, så fick man prova alla olika instrument. Du måste ju ha lite grann med det i alla fall. Men okay. fler teorier. Det finns ju många teorier. Ja, men en teori tror jag är att vi har en väldigt lång och bra tradition i engelska faktiskt. Jag tror det är i sig ingen, kanske inte det viktigaste, men det är viktigt att vi har aldrig haft sådana här dubbade filmer på tv och sånt. Utan vi har alltid liksom, alla mer eller mindre kan engelska här i vårt land. Och det hjälper ju till när man ska utanför landet. Sen är det några som tycker att vi har en väldigt tydlig folkmusiktradition med väldigt bra melodier och det kan man väl kanske jämföra med norra England och sådana här Greensleeves och allt det där. Det hjälper säkert till, vi har en meloditradition i Sverige. Ett trademark nästan idag att komma från Sverige och jobba inom musikbranschen. Ett exempel att det har varit annorlunda kan man ju ta då med när vi släppte The Look, när den hade blivit etta i USA 89 och skulle släppas i England. Då marknadsförde de oss som ett amerikanskt band för att engelsk radio hade inte spelat då som de hade sagt att vi var från Sverige. Och det är inte längre än 10 år sedan då. Och nu är det nästan tvärtom. Nu spelas ju allting bara det svenskt nästan. Vi faktiskt har inte bara popstjärnor som uppträder här ikväll, utan det är jazzmusik, det är folkmusik som sagt, och sen är det lite ny musik av olika slag. Och vi ska ta en liten titt borta på den kulturscenen som vi kallar det så fint. Okay, cool. Vi kikar över det här. Tack ska ni ha. Okay.